Marcus, för de som inte känner till det sedan tidigare, vad gör QIAPEG? QIAPEG är ett läkemedelsutvecklingsbolag som baseras på en patenterad drug delivery-plattform. Det är i grund och botten kemi och man applicerar den här på läkemedel som man vill få ha en ökad halveringstid. Det vill säga att en injektionsspruta istället för en gång om dagen så kan man ta det en gång i veckan, vilket underlättar för patienter och det blir billigare för samhällsekonomin också. Och sedan sist vi träffades så har ni lämnat in 3 ytterligare patentansökningar i USA. Vad handlar de om? De är väldigt intressanta och viktiga för bolaget. Det första handlar om Unicleaver som vi har fått registrerat som varumärke. Det är den frisättningsbara drug delivery-plattformen. Det vill säga innebär att det klyvs vid läkemedlet på ett kontrollerat sätt och att man kan styra den här frisättningen. Det andra handlar om ADCs, Antibody Drug Conjugates, där man också behöver en linker, en sån här klyvningsbar funktion för att få önskad effekt vid tumörbehandling bland annat. Och den tredje patentansökan handlar om hydrogeler som man har kunnat läsa om att man använder mycket vid oftalmologi inom läkemedel för ögat helt enkelt. Och ni har också nyligen slutit ett licens- och kommersialiseringsavtal med Xiamen Sinopec. Men vilka är de egentligen? Det är ett snabbväxande kinesiskt bolag som startades av några kineser som har utbildat sig i USA. De har sin största marknad i USA bland amerikanska bolag och har byggt upp en väldigt stor produktionskapacitet och kan tillhandahålla PEGgar och aktiverade PEGgar, det vill säga inkorporera vår linker och sälja det här under GMP också. Så att det är en väldigt bra partner på alla sätt och vis. Och det här avtalet, vad ger det er för fördelar? Fördelarna kan du säga är att vi slipper investera i tillverkningskapacitet själva. Det är ju rätt så kostsamt att investera i rostfritt stål och dessutom behöver man personal för att driva det. Och marknadsföringsmässigt också så når vi ut mycket snabbare till rätt personer på de här större bolagen, framförallt i USA och Europa, där det annars hade varit väldigt svårt att komma in. Och dessutom så behöver vi inte då heller investera i marknadsföringspersonal på samma sätt som vi annars skulle ha fått göra. Och Sinopec ska betala en 2-siffrig royalty till er på sålda produkter och tjänster. Hur funkar det egentligen? Ja, de kommer ju då tillhandahålla sina aktiverade PEG, alltså det är 2 bitar PEG och vår patenterade drug delivery-plattform. Det sätter man ihop och då kallar man den aktiverad PEG. Det kommer då levereras till bolag som vill testa det. Och när de har testat det där så kanske de lägger en beställning och då får vi en 2-siffrig royalty på det de köper. Och det är givetvis kanske inte betydande summor i början, men om de lyckas med sin läkemedelsutveckling så blir det här en väldigt stor business och kan bli bra betydande summor framöver. Och i pressmeddelandet stod att det var ett icke-exklusivt avtal. Vad innebär det egentligen? Kan ni skriva fler sådana här avtal? Det innebär 2 saker. Dels har du rätt i, vi kan skriva fler sådana här avtal med andra aktörer som har kanske kompletterande nätverk. Och det andra är att vi också kan skriva licensavtal direkt med farmabolagen utan inblandning av Sinopec. För det kan ju hända att större farmabolag kanske vill själva tillverka det rent av och då köper de en licens direkt av oss. Och ni skickade ut ett PM nyligen där ni ville förtydliga läget kring pågående förhandlingar med en asiatisk nyckelaktör inom pegyleringsbranschen. Men detta var så inte Sinopec. Vad kan du säga om det här? Det är ett medelstort globalt läkemedelsbolag. De säljer idag produkter i bland annat USA. Och de har då utvecklat en biosimilar. Det vill säga det är inte de som har originalprodukten. Originalprodukten idag säljer för ungefär $4 miljarder och patenten håller på att gå ut. Och de har då tillverkat en biosimilar och de här är väldigt intresserade av att utveckla en biobetter som det heter. Det vill säga att istället för en gång om dagen så skulle man kunna tänka sig att ta det en gång i veckan med hjälp av vår Unicleaver, vår frisättningsbara teknologi. Och avslutningsvis, vart ligger fokus för 2018? 2018 så kommer vi fokusera på samarbetet med Sinopec, nå ut till potentiella kunder.
förhoppningsvis skriva MTA som det heter, Material Transfer Agreement, där de testade. Och även om vi är nu snart framme i april så eventuellt förhoppningen är att kanske sluta ett licensavtal innevarande år, även om jag vill flagga för att alla sådana här processer tar ju tid. Internt så kommer vi fortsätta med utvecklingsarbetet. Vi kommer också att se hur vi kan applicera vår teknologi Unicleaver inom ADC som är ett väldigt stort område inom onkologi och även med hydrogeler. Samt lägga vissa resurser på det här samarbetet med det andra läkemedelsbolaget och vår interna portfölj. Tack för det Marcus och lycka till! Ja, tack!